There's a bright star shining tonight, I have never seen before. It makes the snow come alive with a light, like a spotlight on the glistening winter floor. Sitta på golv. Det är inte min specialitet. Men det är mys. Åh, som fan. Hej på er tillsammans och välkomna tillbaka till våra julkalender och jo. Dagens lucka. I dagens avsnitt så ska vi... Vad ska vi göra? I dagens avsnitt så ska vi köra, vad ska jag säga, ordvits-challenge. Ja, ordvits-VM. Ja. Ja, eller... SM. SM. VM. Eller... SM, VM, SM. VM, SM. Ja, vi VM, SM i ordvits. Ja. Nej, men ni har säkert sett det. Man drar, ja, man drar ordvitsar fram och tillbaka bara. Ja. Och sen ska man försöka hålla sig för att skratta, ja. Helt enkelt. Vi har hittat ett gäng, så vi drar igång på en gång, tycker jag. Ska jag börja där? Ja, absolut. Mm. Börja du. Vad gör en tandläkare på lunchen? Jag vet inte. Käkar. Det var bra. Nej. Det var jättebra. Nej. Det var jättebra. Men du... Varför ligger ett däck på matsalsmöbeln? Ingen aning. Ja, men det är ju julbordet. Nej, men den var dålig. Vad blev tjejen när hennes sambo friade på ishotellet? Jag vet inte. Frusen. Okej, det var jättebra. Det var jättebra. Jo, då faktiskt, jag skrev en ordvits om den här skrynkliga tröjan, men jag strök den senare. Det var vakant! Okej, okay, vänta. Vi måste establisha... Får jag... Men du ska ta något eget. Då får du okay. Minuspoäng där. Fan, du kan säga, då okay. får du poäng du ja. Också. Okej, okay, ja, men då är jag med. För det går ju ut på den. Man ska ha så lite poäng. Man ska ha så lite poäng som möjligt. Ja. Mm. I vilken säng sover Simba? Jag vet inte. Simba-sängen. Jävla. Den var stört bra. Ja, men jag är inte bra på det här. Jag skrattar. Jag kom så, vi kommer ju förlora våra två. Men det var så här, innan jag blev tillsammans med dig så hade jag sex med fröken nu. Jag kom i tid. Jo. Jo, Emil, jag tänker på en gammal tant i så här rutig kjol med sockor och sen så har hon glasögon och asfyr frisyr. Och sen har jag sex med dig, tydligen två gånger. Ja, men minst. Minst. Ska vi dricka rött eller vitt vin? Jag vet inte. Det återstår rosé. Vet du vad det är bra? Mm. Men du, ett dövt par, de hör väl inte ihop? Nej. Den är bra. Ja. Nu blir det lite glögg. Ni kan väl ta och kommentera här nedanför vilken utav våra ordvitsar här som ni skrattade mest åt. Ja, vilken som var roligast helt enkelt. Ort. Ort. Ja, okej. Okay. I vilket land är kunskapen lägst? Jag vet inte. Kanada. Jobbigt. Ja, jag tycker den är så jävla bra. Mina är asbra allihop. Men du skrattar åt dem nu, det här är ju poäng. Det är poäng. Nej. Du skrattar åt dem ja, först. Men jag läser igenom dem och bara... Håller på och dör här. Tjena, du jag ska ju köpa lite persilja. Ja, men det här är en porrbutik. Ja, okej, okay, men dill då? Den går på reklamen, ditt svin. Den är så jävla. Ja, jag vet, jag hade tänkt skriva den också, men jag kom inte visste på något inte. Bra sätt. Ja, jag visste inte om du hade hört den på radio. Jo, jag har hört den, jag vet, Glenn. Ja, den är så jäkla bra. Vet du vad man kallar ett ryskt nattflyg? Nej. Sovjet. Mm. Bra. Ja. Du, kan man ta och skjuta med ett papper? Ja, det är bara A4.
Den tyckte jag var jättebra. I vilket land gör man värnplikten flest gånger? Jag vet inte. Armén igen. Kom igen. Nej, kom igen. Inte så nej, bra. Nej. Men du, vad fan, ta och gör eget spör. Man kan tjäna skitmycket. Va? Men... Den fattar inte jag. Men så... Gör eget smör. Du... Smör? Ja. Spö, jag tror du sa. Nej. Nej, jag tänkte, hur fan ska jag kunna tjäna på det om jag ska... Gör eget smör, man kan tjäna skitmycket. Den var inte bra. Jo, den var dålig. Men det var ju för att jag fick förklara det för dig, för att du tror att jag ska sälja spö. Jag tappade mitt Nintendo i golvet. Det gick i 8 bitar. Den ratade jag för att den var så dålig. Den var ju bra. Vet du vad hockeyfrillans stora nackdel är? Nej. Det är hockeyfrillans stora nackdel. Ja, men du då? Vad heter Kinas mest blodtörstiga man? Jag vet inte. Tampong. Mm. Det var en dag här, då fick jag faktiskt en möbel i huvudet. Ja, det visade sig att det var en skänk från ovan. Hej. Jag hörde att du började jobba på chokladfabriken. Japp. Ja, vad skönt att du skrattar också. Ja, fan också! Det var jag också på en gång. Jag ska hålla mig. Hur tycker du om när det blåser? Nej. Nej, inte jag heller. Jag är inte direkt stormförtjust. Hur vet man att ett fiskenät är från Grekland? Jag vet inte. Det satt sik i. Bra, du har letat på bra. Mm. Vet du varför man ska skaffa barn så tätt ihop som möjligt? Nej. För man har så svårt att få kontakt med sladdbarn. Det var dålig. Hur många bor i Kanadas huvudstad? 8, va? Fan också. Kunde du det? Kunde jag gissa. Hur ser man att den bilen är från Turkiet? Nej, det vet jag inte. Nej, nej, men det ser man lätt på vindruteturkarna. Man måste ju verkligen säga att knypplare har spetskompetens. Jag har ingen aning om en knypplare är. Den gör spets. Då var den kul. Du skrattar ju. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du visst. Jag ser det på Nej, dig. Det är inget skratt. Men du, vad säger barnen från Mexiko när de får vara lediga från skolan? Oh, tack och lov. Vilket djur är sämst? Jag vet inte. Kaskelot. Mm. Du, vet du vad man kallar ett mårddjur som är lite sur? Nej. Butter. Va? Vad är ett mårddjur? Ja, men utter, vet du vad det är? Jaha. Jag visste inte att det var en sån. Nej, men det måste man ju... Du visste inte vad en knipplare var. Nej, men vem fan vet vad en knipplare är? Alla. Nej. Med samma efternamn. Jävla oväsen på min altan. Jag skulle inte ha använt trallvirke. Alltså jag hatar verkligen att titta på Sagan och ringen. Jag förstår liksom inte vad de säger. Jag måste ju alltid ta och ringa tolk igen. Den var jättedålig. Nej, den var bra. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Gillade ni det här? Vi tyckte det här var askul. Så tryck några tummar upp. Det är svårt att hålla sig på skratt. Tryck några tummar upp. Mm. Kommentera vilken ni skrattade mest åt. Mm. Och säg gärna till om ni vill se en till sån här video så precis. Ordnar vi det. Om ni har några roliga ordvisa så får ni gärna kommentera dem. För det är svinkul. Ja, det är det. Har ni någon på lager så? Leverera. Vi syns imorgon. Ja, det gör vi. Ha det så bra tills dess. Hej då! Hej, har du sett den här bullen? Det var det bästa skämtet i hela videon. Nej, nu får vi få stänga av.